Richard Jomshof, SD. Herr talman, tack för ordet. Precis som väntat så har debatten hittills handlat om vem som är mest dum och vem som var dum först. Alliansen skyller på de rödgröna skyller på Alliansen. Men till saken hör, herr talman, att båda är precis lika skyldiga. Jag tycker det blir extra komiskt när Socialdemokraterna och Ibrahim Baylan försöker lägga all skuld på Alliansen trots att det var just Socialdemokraterna som påbörjade nedmonteringen av svensk skola när man för drygt 20 år sedan bestämde sig för att kommunalisera skolan. Det blir extra komiskt när Ibrahim Baylan kallar ett återförstatligande för ett stort experiment. Men vad är då inte kommunaliseringen, Baylan? Det om något är väl ett stort experiment. Bra har det inte gått heller. Kommunaliseringen drevs trots ett starkt motstånd igenom av Socialdemokraterna och Vänsterpartiet Kommunisterna. I händerna på många gånger totalt okunniga kommunala skolpolitiker har kommunaliseringen skapat en segregerad skola med stora regionala och kommunala skillnader. Sedan skolan kommunaliserades så har antalet obehöriga lärare ökat, samtidigt som antalet vuxna i skolan minskat i takt med att kuratorer, studievägledare, skolsköterskor och inte minst speciallärare sparas bort i kommunernas spariver. Skolan har under samma period blivit allt stökigare, allt mer otrygg. Det finns fortfarande elever, ganska många och till och med ett växande antal vill jag påstå, elever som vittnar om ett hårdare skolklimat där mobbning, trakasserier, hot och våld har kommit att bli en del av vardagen. Flickor utsätts för tillmälen, trakasserier, pojkar berättar om rån, misshandel. Trots att det idag är tillåtet att flytta på den som mobbar sker det endast i undantagsfall. Istället är det ofta den som är utsatt för mobbning, trakasserier, hot eller våld som tvingas bort. Det är skamligt. Nästan var tredje lärare vittnar i sin tur om att utsätts för våld eller hot om våld på jobbet. Hälften av landets lärare upplever att det blivit vanligare med hot och våld i skolan. Nästan var femte lärare oroar sig över att gå till sitt arbete. Herr talman, det här är viktigt. För en skola där lärarna tvingas ägna allt större tid åt allt annat än kunskapsförmedling, en sån skola är dömd att vara en skola med sjunkande studieresultat. Varje minut en lärare tvingas lägga på att försöka få ordning i klassrummet är en förlorad minut. Och vi ska komma ihåg att det finns ganska många lärare som vittnar om att en stor del av lektionstiden, ibland hälften av lektionstiden, går åt till att hålla ordning i klassrummet. Och med halva undervisningstiden så tycker jag i alla fall inte jag att det är speciellt konstigt om eleverna lämnar skolan med ofullständiga betyg. I en sån verklighet är det inte speciellt konstigt, förvånande, om studieresultaten försämras. Och inte blir det bättre av att 68-vänstern, eller resten av den, bestämt sig för att ordning och reda är något negativt eller att det skulle vara fult med disciplin i skolan. Och det blir inte bättre av att skolledningar i avsaknad av ett nationellt regelverk saknar kunskap, saknar rutiner. I alla fall är det så många säger. Rutiner och kunskap hur man ska hantera mobbning, hur man ska hantera trakasserier och våld i skolan. Det blir också lite komiskt tycker jag när Gustav Fridolin försöker skämta bort de här problemen genom att kalla det liksom, eller försöka få ner det till en fråga som handlar om kepsar. Jag tycker det är beklämmande. Situationen är betydligt allvarligare än så. Detta kommer då i en situation där allt fler skolor väljer att sopa problemen under mattan av rädsla för dåligt rykte. Och att det finns skolor som är rädda om sitt rykte, det är inte konstigt med tanke på att skolan är då att likna vid en öppen marknad. Och problem med våld och mobbning eller dåliga betygssnitt kan ju vara förödande för den skolan. Då är det bättre att försöka sopa under mattan och låtsas som att det regnar. Men skolan är inte som vilken marknad som helst. Att byta skola är inte som att byta från en vårdcentral till en annan eller att byta tandkräm för den delen. Friskolereformen har gått för långt. Men till kommunernas försvar vill jag säga följande. Friskoleetableringar kan leda till en överetablering av skolor. I en kommun med ett bristande elevunderlag och där kommunernas skolverksamhet är kalibrerat efter elevunderlaget riskerar friskoleetableringar att slå sönder den kommunala organisationen med skolor och skollokaler. Och eftersom kommunen sällan kan påverka huruvida en skola ska få starta eller inte starta så är det ibland mycket svårt om det inte är omöjligt för en enskild kommun
att skapa en långsiktig planering för kommunens skolverksamhet, vilket kan leda till ökade kommunala kostnader. Och när kostnaderna ökar, hur gör kommunerna då? Jo, man sparar. Och när man sparar så är det oftast på lokaler och det är på personal. Vidare så är det så att kommunala skolor som bedöms som mycket bra, inte minst mindre byskolor, tvingas ibland läggas ner när friskoleetableringarna blir för många. Vilket ironiskt nog kan få följden att valfriheten minskar samtidigt som servicen minskar. Och detta, herr talman, men i en sån situation så är det inte speciellt förvånande om studieresultaten försämras. Tack. Åsa Anna Dinamarca, V.